Så. Måndag. I'm back. Let's go. Börja med tankevatten. Att det räker ikväll, så att man är törstig och räker. Hej allihopa. Det känns som det var ett tag sedan nu. Ska vi se, kameravinkeln okej eller? Ja, det tror jag. God kväll på er alla. Härligt, Anders Marklund. Välkommen. Och Gabriel är med tidigt här också. Äntligen livestream. Gött. Hallå Dave, säger Magnus Elestert. Hallå Magnus. Tjena Martin. Härligt att ha dig med. Arkadkartan. Jag tror att du hade uppdaterat några locations, va? Hade du inte det? Dan Bergman är med. Härligt, härligt. Tjena, tjena. Stefan Bengtsson också. Just det, jag ska lägga ut på YouTube, eller säga på Facebook att vi kör också. Jag satt faktiskt och kollade lite på en karta vart vi ska, så att vi är lite effektiva. Det är galet stort det här spelet ändå, alltså. Vi klarade ju palats 2 förra... Oj, jag har inte satt igång spelet än, ska jag se. Load. Jag blir alltid rädd att det händer någonting med savesen, men där har vi den. Nej, P-knapp. Det är A där och sen är det B när man väljer knapp. Lite konstigt. Då ska vi se, hörni. Ska jag försöka lokalisera vart vi är på... Tjena Johan! Välkommen in! Tycker inte jag känner igen ditt namn så jätteväl, va? Johan Kvist. Brukar du vara med? TV-spels kuriosa, härligt! Lycka till! Ja, vi kan behöva ett lycka till ikväll, kan vi. Nu börjar det bli svårt att hitta nya nålar. Har ni något tips eller väl? Ja, men... det ska vi väl kunna hitta säkert, arkadkartan. Tjobre, säger man. Emil, tjena, tjena. Nu kommer jag knappt då vart vi var. Ska vi se. Vi ska döda den där lilla grisen. Ja. Där ska vi se, vi bara kolla på kartan. Om vi är... vi ska höger, ner, vänster. Jag tror det är så att man... jag tycker det här spelet har något speciellt, alltså. Det har någon glad känsla över sig. Och för er som inte varit med, det är alltså Golden Axe Warrior till Master System. En nästan skamlig kopia av Zelda 1, tänkte jag säga. Om... oj. Har vi mött oss? Nej! Åh, gud, jag var lite för avslappnade. Om man faller för att fortsätta på saven, vi tappar lite pengar, men det kan jag väl göra med. Det här var en ny fiende, va? Jäklar, de är starka. Där, bröd, tack. Jävlar, de tog mycket skada, de här, alltså. Aj, man får... shit. Vi har lärt oss att det finns ju hemligheter typ överallt i det här spelet. Här ska det vara. Titta! Oj, skjuter de nu också? Nej, jag dör. Och vi går in här. Alltså... man får ju inte... var man... hade man ingen... det är just det, A var ju... jag ser ju inte någonstans att det är level 3. Det ska man bara fatta då, alltså. Det är lite random, tycker jag faktiskt. Men nu är vi i palats 3. Det är väl bra. Tjena, Aragon Rider. Välkommen in i streamen. Emil Jönsson, jaha, mitt namn har ändrats tydligen. Det är Grusov annars. Till och från jag pallar efter jobbet, säger Johan. Men du är så välkommen, så Johan. Det är alltid kul när du är med. Jaha, vad händer i alla andras liv, tänkte jag säga. Har ni haft en bra helg? Vad händer liksom? Det är bara bra med mig, tack Bobo.
Jag tror det. Livet bara flyger förbi, tänkte jag säga. Men det är bra. Jag spelar mycket Final Fantasy Rebirth. Eller mycket och mycket. Så mycket jag kan i alla fall i helgen. Final Fantasy 7 Rebirth. Jag tycker det är riktigt kul. Ja! Ah, TV-spel Curiosa. Det var tur att jag stannade på den här bilden. Det är ju en trea i golvet. Kan det vara så enkelt och coolt? Snyggt spottat. Tja, Balint Marton. Det är bara bra, tack. Det är bara bra. Det är en skön måndag. Jag har tryckt i med massa räker, så jag känner mig väldigt, väldigt mätt. Och haft innebandymatch med grabbens lag här, så det har varit en bra, bra måndag. Diri-di. Jag har haft killen på besök under påskhelgen. Härligt, Bobo. Ja, det varit nog 4 eller 5 räkmackor vart det faktiskt. Aragorn Rider. Se, du har inte ångrat dig och behöver en Excel. Vad då menar du, Magnus? Påskbord, ja, det var fint. Jag har varit ute och spelat Metrospel. Metrospelen bra, eller? Jag har inte spelat något Metrospel faktiskt. Åh, vänta, kan det vara så? Nu får vi använda våran den här då, eller? Nej. Nej! Ja, man får börja platsen, tack. Nu är alla våra pengar kommer ryka nu, men det är ju skitsamt. Vilken sölig... Aj! Hur ska de här rummen funka då? Vi har ju... Ja, ah, vänta. Men... Nu är jag equipad den. Åh! Ah, så! Coolt. Då för... Vänta nu. Åh, oh, jag tänkte bara om det var en engångsgrej, men det var det inte. Och jag... Nya fiender är på gång här, alltså. Åh, oh, jag måste fan, jag har... Fokusera nu, alltså. Jag har väldigt svårt att se att det ska vara ett rum som är tomt. Jag har ju kunnat tryckt på dem där tidigare. Vad jag vet så har vi inte kunnat putta på någon sån här sten. Det känns ju högst orimligt... med ett tomt rum. Kan det vara så? Ja, kan det ju. Det här är lite... Det är lite jobbigt här, för man måste swappa mellan... Tjena Per Sundberg! Välkommen till streamen! Hur är läget? Tjena Joker M6, hoppas allt är bra med dig. Köpte de på Nintendo Switch och e-shop för ynka 50 kronor för allihopa då, Uffe, eller? 3 hål, Bobo. Det är ju inte bra, alltså. Tjena, Peter. Hur är läget? Stream Deck, säger du där, Magnus. Ja, precis. Vi mejlade lite. Eller skrev lite om det, helgen. Gabriel spelar Wild Arms Revelation 1. Det är ett galet bra spel, Gabriel. Det sjuka är att jag varvade all. Jag spelade när det begav sig. Kom ganska långt och sen satt jag fast. Jag visste inte vart jag skulle. Det var lite innan man kunde kolla upp allting på internet. Så jag varvade all det här spelet. Men jag älskar det. Jag älskar det här västern-temat. Jag älskar musiken. Jag älskar kontrollen att man kan springa och slida. Så det blir liksom... Det är kul att bara ta sig framåt. Fighterna var bra, tyckte jag då också. Vad kul att du gillar att spela Wild Arms. Ett av de bästa introna också, med den där vissel... Hur fan går den? Ja, något sånt i alla fall. Tjena, kan du livestreama Paper Mario The Thousand Year Door när du kommer till... Ja, det hade faktiskt varit kul. Kanske spela första timmen där faktiskt. Det är ett av mina favoritspel, Vic Splash Films.
Ja, men nice med Metro Bound alltså. Ska vi se, Anders Marklund var på öppningen av utställningen med Staffan Westerberg på Norrbottens teater i Luleå. Kul att det var första gången man fick se en öppning där man får pannkaka som tilltugg. Men vad var det för utställning? Vem är Staffan Westerberg? Det kanske är det namn man ska ha koll på. Åh, Per fyller upp fredag. Grattis i förskott. Kalle Cedergren! Det är helt otroligt. Fantastiskt att Dave kan vara så koncentrerad trots den sjuka träningsverken han just nu har från innebandy. Kalle är ju min childhood friends som även bor nära mig nu i vuxen ålder. Det är riktigt kul. Fan vad kul att du är inne, Kalle. Ja, det var hård match alltså. Man är ju inte så bra som man kanske trodde. Men två mål gjorde jag, Kalle, faktiskt. Jag får ju vara lite stolt med det i alla fall. Kan du dela med dig om något fett som ni ska sälja på RetroMain? Ja, men vi verkligen går all in och rensar deluxe här hemma, jag och Eken. Det finns en hel del fina spel, bland annat Super Smash Brothers, japanskt, 64an. Lite finare Rare PlayStation 2-spel och lite GameCube har jag med mig också. Kan inte komma ihåg titlarna i huvudet sådär bara tyvärr. Ja, vad kul att du är med, Kalle. Oh, jäklar. Vi får nu göra så här. Svärde kanske är lite bättre att ha den. Va? Nej. Va? Hjälp. Det känns som svårighetsgraden. Ja. Har blivit svårare, tänkte jag precis säga. Det är väldigt snällt att man får börja här i palatset. Här. Ja, just det. Det är lite drygt det där bara. Nej, nej, nej. Så spånar han mitt i mig. Där, kött, tack. Nej. Åh! Hjälp. Va? Nu ska vi se om det kommer lite spjut i väggen där. Åh, jäklar. Men... är jag blind eller finns det någon sweet spot här? Åh, jäklar. Nej. Oh. Jävligt mycket fin är det här på alltså. Nej, det är så klantigt. Ta det bara lugnt så. Så. Åh, oh, nyckel. Nice. Du di di da da di di da. Vilse i pannkakan, vad hände där? Lillstrumpa och syster Yster, har jag missat någonting? Jag tror inte vi har några VSL kvar tyvärr, Bobo. Det jag kan ordna är ett tomt fodral med bara omslag i sådana fall. Ljusskylt? Nej, Dan. Var du sugen på något speciellt så kan jag säkert leta i gömmorna, tänkte jag säga. Tjena Robert! Ja men det traskar på. Palats 3 har vi hittat till i alla fall, Robert. Känns som svårighetsgraden har rampats upp en nivå, sa jag precis. Jag har dött några gånger. Och jag sitter här lite med en karta faktiskt för att vi ska kunna hitta vart vi ska. Väldigt stor världskarta. Det är verkligen Zelda 1 stort liksom. Nej, det är det. Annars blir det ingen deal på RetroMania. Jag måste ju bara koppla in alla VHS:er och kopiera band och grejer. Jag har inte riktigt haft ork att göra det. Konrad Dargo glider in. God kväll. Missar streamen idag för jag sitter i en taxi eller en Uber. Och tänkte inte på att ta hörlurar. Men du får ju dela med dig med chauffören där, Konrad. Tjena, säger Simon Näslund. Tjena, Simon. Är det bra med dig? Nu ska vi se. Oh, just det. Kanske skulle ha stannat där. Oop. Det är taskigt att den där fortsätter att skjuta. Vart hade vi nyckeln nu då? Var det här borta? Nej. Det är lite masigt det där, men...
Oj, oj, nu händer det grejer. Spam, spam, spam. Oh, jag ska anta att det där är en varp, eller? Okej. Åh! Jag tror fan svärdet är ganska mycket klenare än... Aj, aj, aj. Nonchitat. Nej, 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 nej. Kan jag göra så här också? Vi använder typ aldrig det här. Titta. Var ska hon? Det är tre vägar att gå. Där har vi kartan också. Jag gillar den här ljudeffekten när man drar fram... Oh, jäklar. Nej, vi gör så här. Nej. Ja. Nej, åh! Oh! Ah, någon citat. Oh, men vi var väl typ ganska snabbt där, va? Jag har ju så lite hjärta, alltså. Man dör ju... Ja, just det. Så, och vi drar på... Den där rödingen tål ju mycket som helst. Så. Det är bröd, tack. Helt... Där ja. Ja, men du kanske hinner in kamera, det tror jag. Var det nio pallar? Ja, men jag tror det är nio stycken vi ska. Jag kan kolla på min lilla karta här. Level och 10 palats. Herregud, och världskartan är stor alltså. Eller den känns stor i alla fall nu när jag sitter och kollar på den. Man verkar kunna få luftskepp och massa coola grejer, så det finns nog mer djup i det här spelet än man kan tro. Henrik Karlsson, hej dig, får jag komma och hälsa på er på tv-spelsmässan? Vi kommer ha väldigt fullt upp den helgen, Henrik, men kom fram och snacka till oss när vi står vid bordet på mässan. Det är ju det absolut enklaste. Det här är Golden Axe Warrior, Simon, till Sega Master System. Ett spel som är, ja, det är typ en kopia på Zelda 1, fast med lite egna idéer. Riktigt, jag började spela för någon stream sen, jag tycker det är riktigt bra. Jag älskar ju Zelda 1, så det här, konstigt, det finns ju inte jättemånga spel som är likt Zelda 1, så det här är väl ett coolt alternativ faktiskt. Ganska ovanligt spel, lite dyrare om man ska köpa det idag, om man vill ha det komplett. Det är med oss också, härligt Daniel, tjena David. Jag hoppas du har haft en fin post. Ja, det har jag. Härligt att du kör på och sprider entusiasmen för spel här i vårt avlånga land. Det är fint. Ja, men vad kul, Daniel. Kul att höra. Tack så mycket. Där svarar arkadkartan Simon också. Bra. Jag har haft en Gameboy som blivit gul. Ja, från vit till gul. Och bilet lite gulade. Floberg. Kanske inte riktigt rätt tema, men jag frågar ändå. Någon som spelar nya ligen i PoE. Oj. Vad är det för spel ens? Jag måste bara tänka. PoE. Oj, vad står det för? Jag börjar känna att det blir gammal inte hänga med de här coola termerna. Vad står på PoE för? Det borde jag väl... Ja, men härligt. Tack så mycket, Anders Marklund. Kul att du är med och kikar. Retromania är i Örebro. Tack, det är bra. Det ska vi hypa lite av. Det är bara några veckor kvar nu. Retromania är en mässa för tv-spel, leksaker... Eller en retromarknad, får man väl säga. För allt möjligt nördigt retro. TV-spel, leksaker, serietidningar. Ja, you name it egentligen. Samla gubbar och allt möjligt. Jättestor mässhall blir i år i centrala Örebro. Och det är, nu ska vi se om jag säger rätt här då. Är det lördag den 27, va? 9.30 till typ 17, tror jag. Har man förköpsbiljetter som kostar lika mycket som vanlig biljett så får man komma in en halvtimme extra. Och då är det så bra, då har ju alla liksom köpt sin biljett, man har den digitalt i mobilen, så kön
alla som betalt, det kommer bara forsa in folk 9:30. Det kommer inte bli någon liksom stopp vid entrén, så det är riktigt bra. Så det är hype-dags alltså. Och jag och Emily kommer att stå och sälja lite. Vi har rensat deluxe här nere i Dave Cave, så att det ska bli gött att bli av med lite. Samtidigt som man köper massa annat nytt. Ja, men det är väldigt kul faktiskt, Simon. Och nu är vi... POE är väl Power Over Eaten. Fast det är inget spel, va? Nu ska vi se. Ja, jag tror man kunde gå där. Nu ska vi se. Där, titta, fick vi ett himmelglas. Men då stannar bara finare en liten stund när vi lärt oss, va? Är den där... Oj! Hade jag nyckel? Ja, det hade jag. Dö inte. Så, du ska dö. Så. Vad har vi här då? Oh! Ett magic rope som är som en enterhake. Okej, magiskt rep. Och jag får med läst i bruksanvisningen så kan man gå över berg med repet. Men då har vi hittat skatten här då. Då är det bara vi ska hitta... Oj! Oh, fuck. Ingen... Ja, titta! Lurigt, då är det tur att vi gick hit. Wow. Taskigt minne jag har, jag kommer inte ihåg hur rummen... Oj, jäklar, de här är tillbaka. Hela rummet har ju spånat här. Åh, nej, vad knattigt. Den här fladdermössan känns ju livsfart. Där, liv, tack. Aj. Ja, vad bra, fick jag upp. Då fick vi en nyckel till. Har ni något fint kött på er? Eller bröd kanske? Nej, uff. Kan det vara boss snart, eller? Så jag har inte uppforskat så många rum än. Åh. Där. Så. Yes, fullt liv, tack för det. Då ska vi se. Ed eller Edgar Allan Poe. Ja, men faktiskt, det är lätt att tänka Dragon Quest när man ser den här gubben faktiskt. Jag håller med dig, Anders. Alexkön, välkommen in. Är det bra med dig? Glömde att du var live, säger Jakob Novik. Ja, men jag har varit lite påskuppehåll och sånt, så vi har inte varit jätteregelbundna. Men nu är vi tillbaka till business igen. Har fått en ny hylla. En 80 cm billig hylla. Jäkla nice, Jakob. Jag bara fyller den med roliga saker. Har du spelat något wrestling-spel? Ja, men det har jag gjort. Jag spelar wrestling till NES. Vad heter de spelen? Det heter ju wrestling, det heter Ulena. Alltså, vad heter det andra man spelar så mycket? När man kunde gå utanför banan och grejer. Och så spelar jag lite wrestling till Nintendo 64, kommer jag ihåg. Men annars har jag inte spelat så mycket wrestling, när du säger. Lite Super Nintendo har man spelat också. Går det bra med Falukorv? Glömde också att det var live. Ja, men Mudkip, härligt. Och Pixeliva är med oss. Tjena, tjena. Det är bara bra, tack. Kul att du kikar in. Nu var det ju att jag uppdaterade den animerade loggan här. Men det ska vi fixa. Nu ska vi se här då. Kan det vara boss bakom det här rummet? Vi får se. Oh. Det är typ samma boss som vi hade förut. Oh, hjälp. Sjukt. Åh, jävlar. Nej, vilken hitbox han hade. Ah, shit. Är det monkey ball? Ah. Shit. Nej. Nej, jag har ingen magi kvar. Satan. Ah. Aj. Okej. Okay. Det borde ju inte vara något konstigt där om vi bara
Han studsar ju most random, det finns ju ingen... Nej. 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 Oh shit, nej, nej, vi dör på en träff. Ska vi använda det äpplet vi har, eller? Nej! Men det är kul i alla fall. Men det där kan vi ta, va? Jag var lite... inte riktigt beredd för den där fighten. Frågan är hur vi får liv, bara. Ge mig lite liv här nu. Magiflaskor är ju för sig bra också. Ja, vi är redan på bossen, eller hur? Det är väldigt litet. Kolla på kartan, det är inte många rum alltså. Och det är ändå bara lats 3. Ja, men då kör vi igen då. Håll mig borta är egentligen... Nu tar vi det chill här. Vi har ingen brådska alls. Aj, det... Oh, vi kan göra så. Nej. Ta det lugnt, David. Åkte han snabbare efter ett tag, eller? Så. Nej. Okej, vi kan gå på det. Ja, men hallå, jag trodde det där... Åh gud, nu står jag i dagdrömmen. Jag trodde det var något... taggar det där gula, vart jag trodde det. Vart det ju genast mycket lättare i alla fall. Är det random hur snabbt han... Nej. Förra gången gick han ju mycket längre. Men det här ska vi ju... Det här var i alla fall känns med lättare bossen än förra. Magin är snart slut. Oh, nej, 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 nej. Nej, vad kan inte. Oh. Okej, magin är slut. Nu åker den ju snabbare, eller hur? Än vad det var i början. Ja! Yes! Det var ju ganska lätt ändå. Och så får vi inte glömma att ta ägget. Nice. Och nu har vi repet också då. Och för liv, tack för det. Och nu fick vi ett hjärta till. 1, 2, 3, 7 hjärta. Nice hörni. Ska vi bara ta oss ut härifrån så ska vi se vart vi ska... Kolla lite på kartan vart vi ska... Så! Vi kan andas igen när vi går ut. Och där var det fin där såklart. Vi går hit och chillar lite. Oj, jag har fiendefest här alltså. Åh, timglaset här. Då ska vi se. Bra där, fint där, säger Kakan. Tack så mycket. Härligt, snyggt, Sigga. Tack så mycket, Anders. Ser ut som du spelar som Sonic. Ja, det är jag faktiskt. Gubben på sidan ser faktiskt ut som Sonic där. Nej, det är snart Retromania, Madkip. Det är jäkligt nice alltså. Det är inte långt kvar. Hoppas jag träffar så många som möjligt av er där borta. Nu ska jag bara kolla på kartan lite här. Oj, nu händer något. Vad händer? Snusorvar tänkte jag säga. Men snuskorvar är det. Kan du köra en fullstream när du gör... En extra stream när du gör donationsmål. Nu ska vi se. Jag hann inte läsa. Kan du köra en... Vad sa du? En extra stream när du gör donationsmål. Ja, men det hade man kunnat göra. Det tycker jag väl. Eller man. Jag får jag säga. Nu ska vi bara se, jag först kollar lite här på kartan. Hade det varit smart att jag kunnat dela den med er, men nu är jag inte så smart. Vi ska se... Mm, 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 mm.
Vi skulle kunna gå och hämta en ny magi, säger jag faktiskt. Magi. Och jag ser också att vi kan gå och hämta ett nytt svärd. Vi gör det. Vi går hitåt. Om inte jag hade använt kartan sen, då hade vi streamat det här spelet i 17 år. Så det är ganska skönt att vi har kartan lite till hjälp. Sitt vad fin det var här. Aj! Nu ska vi se, var skulle vi gå då? Nej, jag älskar verkligen den här musiken alltså. Den gör mig glad på något sätt. Nej. Har vi högt på alla kaktusar här egentligen? Jävlar vad de tål alltså. Titta. Nej. Nej, vad händer? Alltså man får inte vara så otålig som jag är. Det ser du, jag är alldeles för otålig. Nej. Vad händer där i? Vänta, tappar jag alla mina pengar där? Eller hade vi... Måste bara komma. Jag tappar... Oh, jäklar vad jag tappar pengar! Okej, vi ska inte... gå på dem där igen. Herregud, jag tappar typ all... Jag har noll pengar! Jag hade väl ganska mycket pengar ändå. Shit. Vad random. Oh, jäklar, vi drar. Varför ska jag döda han för? Så. Kan man läsa på den där? Man skulle vilja läsa på den här, men... Okej, här ska vi kunna använda repet, enligt... Hur använder man repet? Oj, någonting hände. Jag bara tryckte uppåt. Frågan är, var det just där man kan använda det, eller var det... Alltså, shit. Gud. Dö inte här nu. Där. Här ska vi se. Tack så mycket för... Thanks for helping Gillian. Here, David. Ta den här. Den kommer vara bra att ha. Longsword. Är den verkligen längre också då? Nej, det är ju samma pixlar tänkte jag säga. Jag ser det fram i chatten också. Där har vi. Ska vi se, vad tycker du om Resident Evil? Jag älskar Resident Evil-spelen, Dragon of Darkness. Framförallt Resident Evil 1, 2, 3, 4, tänkte jag säga. Simon spelar just nu Fable 1. Är det bra alltså? Det är ju nytt Fable på gång. Ja, precis. Alla som ska till Retromania, skriv ett ja med stora bokstäver. Arkadkartan ska dit. Nice. Jag använder ditt visitkort som bokmärke när jag läser min Alien-bok för övrigt. Arkadkartan. Så jag ser det varje dag. Dan Bergman ska dit. Ray Vetter ska dit. Första gången jag går på något sånt här stort evenemang ska bli spännande. Ja, vad roligt, Ray Vetter. Kom gärna fram och säg hej när vi står där, jag och Emily. Och Hiro kommer att sälja också, ska jag säga. Dave, minns att vi någon gång på livestreamen för cirka 3 år sedan snackade om att det inte skulle starta... jag ska se. Starta en Let's Play. Var blev den tanken att snacka om?
inte starta en Let's Play? Vad blev det av den tanken? Jag vet inte riktigt vad du menar, Jakob. Det här är väl en form av Let's Play, tänkte jag säga. Gabriel kommer dit, härligt. Robert kommer dit, härligt. Är det hela gänget, Robert, eller? Är det Niklas och Joakim och med mera? Wixbergs film ska inte komma. Ja, men jag har ju ett över Sebbe som är till salu, som faktiskt åker med Retromania också. Så ett Dragon, vet du, Golden Axe Warrior finns till salu från mig på mässan. Frågan är, man vet ju inte hur starkt det här svärdet är, eller? Man får bara... Det var antagligen precis det jag tog repet, man kan använda repet. Okej. Okay. Inte lätt att veta egentligen. Titta, om du har ett slag, det här gillar jag. Dör du på två slag då, eller? Ja då. Då ska vi se, enligt fuskkartan... Ska vi se. Då gjorde vi det. Vart tar vi plats 4 till att börja med? Plats 4 ligger längst upp till vänster. Och dit kan vi faktiskt gå, så vi skulle kunna göra det här faktiskt. Det kan vi göra. Jag ska bara se om det finns något annat kul man kan plocka upp. Det finns lite sköldar och allt möjligt här. Ska vi se. Då ska vi se, men ska vi gå upp till palatset då, eller? Då går vi tillbaka och sen uppåt gör vi, och så ska vi upp. Där kan vi gå. Spännande. Vi går på uttäcksfärd. Var det här jag hugg lite sån här? Nej. Ah, shit, jag måste bara... Ah, vi gör så. Jag kan lägga kartan här istället. Tack för donationen, så här får jag säga också, som vi fick här. Så nu ska vi se. Snuskarvar, tack för donationen återigen här. Då ska vi se. Du kommer fram här, lite revitur. Lexkun, nix, men vännerna på Gillestugan ska dit och sälja, så jag tänkte jag skicka med något dit som det kan sälja. Nice. Det går bara bra på jobbet, tack Simon. Det är mycket att tänka på, men det är kul och spännande. Jaha, du menar... jag känner att jag vill spela de spelen jag själv vill spela, för att det ska vara kul att göra livestreams. Och moderna spel brukar jag inte... Det blir lite svårt att spela bara på en stream, känner jag. Nu, donation igen! Video Game Sweden! Min dotter Filippa hälsar att du har ett fint game room. Ses på Retromania. Ja, men vad kul! Ja, jag är ganska nöjd med mitt game room. Faktiskt kul att höra att de tycker det. Hälsa så jättemycket. Tack så mycket. Se, Lars, Jocke, Niklas och en till Tyke. Ett stort kanske på Jockes bror Sebastian, men vi är fyra. Åh, ni ska också stå och sälja, Robert. Vad kul. Får man smygköpa det innan mässan? Jag kan tyvärr inte komma dit. Fick ju en bebis nyligen. Ja, men det kan man nog lösa, Sebbe. Hör av dig i sådana fall bara, så löser vi någonting. Det är bara dra ett mail. Ja, jag vet inte. Jag sitter och ser till och med tycker det är jobbigt att jag sitter och lallar med. Men jag får de här låtarna på huvudet. Mm.
Hur många gånger har du varit på tv? Oj, Bytt och bytt och Nyhetsmorgon. Ja, men jag har varit med i ett program med SVT, var vi med nyligen. Eller vi, jag. Ja, men några gånger har man varit med i tv. Nu ska vi se, hörni. Vi skulle gå mot... Där hade vi vår lilla genväg. Det känns som det, i det här spelet finns någonting i varje ruta, mer eller mindre. Oj, oh, nej, vi dör. Shit, vi dör. Vad ska jag tänkte inte på att jag höll på att dö. Ja, vi drar. Så. Ge mig någonting. Nej. Var får vi börja då? Ja, där ja. Vi ser, vi dödar de här så ska vi... Ge mig lite kött då för skötsel. Där. Nu ska vi kolla på kartan nu. Vi kan gå vänster och uppåt så ska det finnas något. Vi kan kolla. Oj. Ah! Men vad hände? Sorry att jag spelar så som en kratta ibland. Där, bröt här. Har vi varit där? När du får det magiska repet, det har vi faktiskt nu. Go to the left side of this cave towards the stone. Ja, just det. Här var vi ju. Nu har vi det magiska repet. Vi gör lite så här, vi använder magi. Oh shit. Nej. Ha! Sjukt ju från alla håll här. Så. Nej. Oj, jäklar, här var det fiendefäste alltså. Och magin är slut. Shit. Nej, fel vapen. Åh, shit. Jävlar vad det här tar. Skada. Där ja. Åh, där ja. Fullt liv. Åh, herregud. Nu ska vi se. Då ska vi kunna gå upp här någonstans. Eller? Vilken sten syftar han på vi skulle trycka på? Hallå? Vad sa gubben, tänkte jag säga. Sa han inte? Aha, han menar ju bokstavligt talat. I alla fall nu när jag kollar på kartan. Men vad ska man göra här då? Ja just det, vi kan ta sönder stenar sen. Det kan vi ju inte nu. Det är ju garanterat någon hemlighet. Bakom dem där. Den gubben syftar ju där, ser jag på kartan. Oj, här var det. Oh jäklar, nya finer. Va? Oj, oh jävlar. Vi är lite fega. Självklart. Fanns det inget roligt här då? Jag tror vi måste ha en ability sen så vi kan ta bort de här stenarna. Det känns som att man får sidetracka. Sen. Men nu ska vi se. Nu går vi ner där. Då ska vi två skärmar höger och sen uppåt. Och inte dö helst då. Såg den hos en barndomsvän under påsken på någon streamingtjänst. Vilken då, sa du?
Förresten Dave, hittade en av mina Holy Grail så att säga. Ett Ratchet & Clank E3 2002-demo. Skiljer sig från det slutgiltiga spelet på många sätt. Åh, vad coolt! Är det original då, eller? Jakob? Finns det något spel du ogillar? Oj, ja, det gör du det säkert. Nej, jag vet inte. Det är ett ganska hårt ord. Det känns ju dumt att spela spel man kanske inte gillar, tänkte jag säga. Det finns ju något spel för alla. Kan inte du och Hiro spela in en video när ni tävlar mot varandra i Punch Out eller Mario Kart eller något liknande? Ja, men det hade varit kul faktiskt. Ja, Lemmings är inte min... Ja, det kan jag inte hatar kan jag inte att jag gör, men Lemmings har inte tålamod riktigt för. Det skulle nästan vara kul om vi spelade Lemmings i en stream, bara för att jag skulle tvinga mig att lära det. Han ogillar Splatoons. Ja, faktiskt. Man säger typ aldrig ens har kört det. Ja, men jag lirar mycket modernare spel. Jag håller på med Final Fantasy 7 Rebirth nu, men jag spelar nästan aldrig modernare spel i streamen. Men någon gång ibland händer det. Ja, just det, man fick demo på Metal Gear Solid 2 till Zone of the Enders. Man köpte ju typ Zone of the Enders bara för att få demo. Vad lurad man varit där egentligen med Metal Gear Solid 2. För att när man spelade demon så var man ju på en båt med Snake och tyckte det var hur coolt som helst. Sen när man köpte spelet så var det ju en helt annat spel. Man körde med Raiden och allt möjligt. Ja, Alex Kidd tycker jag om. Ja, det borde vi faktiskt spela på streamen, Tommy Dahl. De är mysiga de spelen. Per Lövnord, kul att du kikar in. Du är så välkommen så. Vi ska precis gå 2 skärmar åt höger. Så. Nej! Va? Tar det stopp här? Hur kommer man dit då? Okej, där ska vi gå. Vi ska gå neråt och lite runt. Vi kan faktiskt savea här ändå här. Vi har inte savea på länge. Vill du savea? Ja. Och där har vi savea. Vi har faktiskt klarat plats 3 idag, så att vi har fått lite progress ändå. Ge mig lite kött då. Alltså ibland får man inga drops alltså. Där har vi en fet drop. Den där röda är ju sjukt jobbig. Nej. Varför är jag så jävla envis att jag ville döda den? Taska allt liv. Taska. Åh, herregud. Vi är så döda, tänkte jag säga. Ge mig lite kött här nu. De där hålen tappar vi alla våra pengar typ om vi går in i det här hålet, lärde oss för den hårda vägen. Ska vi se om det finns någon kaktus här vi kan... God kväll, Hoods! Välkommen, hur är läget? Hoods, säger jag kanske. Svärdet är ganska bra nu, så det har ändå lite... Åh, titta! Vad säger du då? Jag ger en present! 10 horn! Oj, vilken present. Helt otroligt. Oj, nu jäklar. Nu är vi i träsk. Fjolträsk. Ja, där blir. Nej. Åh, tack. Då skulle vi gå väldigt kul med lite nya settings. Hjälp. Ja. Nej. Där. Så. Nu på andra sidan där vi var förut. Där, titta. Nu ska vi se. Då har vi alltså gått upp där. Vi har en... Men... Vi hade en by där borta. Det hade ju varit trevligt att besöka den.
Fast nu gör vi inte det. Vi ska höger och sen upp. Höger och sen upp. Åh, oh, shit, där kom han med sin... Ge mig lite... Åh, oh, shit! Och upp där. Åh, oh, nej, om där. Åh! Oh! Vad var det för jäkla... Ja, hur gick vi nu då? Det var det här, va? Man har ju så jäkla lite liv, alltså. Jag gillar det här stället, alltså. Jag ska bara kolla. Vi kan gå där. Men du, vi kan ju gå... höger upp också. Ska vi göra det? Höger upp. Där är lite... inte jätteklurig ändå, ska vi se. Ska vi se om vi kan hitta... Man får ju gå den gång sen när man har alla vapen och gå och kolla varenda buske. Så, ser jag något som händer i chatten? Tack för en ny musikvideo. Det är många som önskar det, alltså. Det var länge sedan nu. Jag gillade Lemming som liten, säger Alex Kun, men då hade jag inte haft tålamod för det. Favoritspel till PlayStation 2, 3, 4 och 5. Åh, herregud. Ja, där kan jag inte bara droppa sådär, alltså. PlayStation 2, aj shit, jag kan inte bara komma på något. Jag är ledsen, jag kan inte. Ja, det här är en riktig Zelda 1-kopia, alltså det slår härliga till. The Punisher, till vilken konsol tänker du, Simon? Sa du fjolterisk? Jag vet inte varför jag sa fjolterisk. Vad menas för det egentligen? Det är bara något man har hört i de åren. Det är inte det annat ord för Stockholm, va? Jag har faktiskt klarat av slutbossen i Blaster Master till NES. Snyggt, Bobo. Ja, oh, kolla Dargo, du hann in. Härligt. Vad tycker du om hela Resident Evil-spelserien? Ja, men jag älskar Resident Evil-spelen. Kanske hellre de gamla. Jag har faktiskt inte... Vad var det man spelade? Var det? Village har jag faktiskt inte spelat. Det är 8, va? Den borde jag ta mig tid att spela någon gång. Men 7 tyckte jag var cool och bra faktiskt. Nu ska vi se. Vi går upp här. Och här har vi fiendefest. De där är ju livsfarliga på gången som är nära då. Vi ska upp där. Och det där attacken är ju... Vad får de nya stenar ifrån? Så upp där. Kolla på kartan vart vi gick upp där nu. Det finns en grottöppning till höger. Ska vi gå och kika in där? Åh, oh, hjälp! Herregud. Vad säger du då? Dvärgarnas by ligger till väst. Tack. Jag har så lite liv, alltså. Vi... Ja, oh, shit, jag dör ju. Men de är inte så smarta, de där. Oj, hjälp, var det där, då? Ny fiende. Nej, nej, nej. Kom igen. Så... Och här såg jag faktiskt på kartan att man kunde gå ner. Bollarna. Tack, bröd. Nej. Ge mig någonting här nu. Åh, titta. Nej, jag tror man skulle kunna spa... Vänta. Jaha, jag kan fylla mina magiska potter. Nej, det behöver jag inte. Den var ju sjukt tråkig. Kula.
Åh, tack för den. Oj! En by! Nej, med massa fiender i. De har nog blivit... De här verkar inte ha det så bra. Ja, men jag har det så bra, Jakob. Kul att du var med och kika. Jag är taggad där för att rätta mig innan jag ska lätta 10. Jag är nog nästan alltid 10 laddad till mässor. Det ska bli jättekul, speciellt nu när nya lokaler. Jag fick lite inside information här om hur många anmälda det är precis. Någon som vågar gissa hur många anmälda det är redan, som redan har köpt biljett till Retromania. Ska vi se. Det bara 658 biljetter har förköpts redan, och då är det ändå 2 veckor kvar. Det är ju jättekul ju. Otroligt bra. 658. Det är ungefär lika många som har typ kommit på Retromania förra året, tänkte jag säga. Jag kommer inte ihåg vad officiella siffrorna är i och för sig, men ska vi se. Ska se om det står något mer här. Det kom 935 förra året. Det känns som att det kan gå mot new record alltså. Så det är asnice. 658 förköpsbiljetter. Vad händer i den här byn då? Här händer det kanske inte så jäkla mycket. Det ligger lite skelett och skräpar. Det är fan illa om det ligger. Vad var det? Det ligger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 skelett i det. 8 människor har dött i det här huset. Plus att en kossa har dött här också. Eller någonting. Oj! Vad är det jag ser för någonting? Först såg det ut som ett barn som ligger och svävar på golvet. Det ser ut som ett dött barn faktiskt. Eller vad ska du föreställa? Inte mycket kul fanns det ju här då. Det var lite tråkigt. Nu ska vi upp och sen vänster. Och vi ska helst inte dö innan vi kommer dit. Åh, herregud. Yes. Skjuta. Nej, skjuta. Så, skjut en gång till om du vågar. Där ja. Oj, här är värsta flower power garden. Nej. Shit, alla håll och kanter. Vad tog jag skada av förresten? Nej, dö inte nu. Varför vill jag döda de här för? Jag vet inte riktigt varför jag vill döda. Åh, bröd. Ge mig det där bröd. Vi har en tal, va? Åh, det var någonting där. Jag kände på det. Save. Säg att det är en save. Nej. En av de här bildningarna nära här ljusade var en dvärgpalats. Okej, okay. Det sa inte mig så mycket. Inte dö nu. Inte dö. Ge mig lite liv. Vi är så nära platset. Men ge mig kött, jag fattar inte. Inte ens en save här. Kom igen. Save. Ja, nice. Jag vill savea. Där vill jag savea. Nice, vi savea. Jag är för glad för att kunna savea. Så. Bröd, tack. Tand, check.
men åh. Nej. Här har vi det på platset. Med slämklumpar som vaktar. Så. Är det en fyra vi ser i hallen här nu då? Ja, titta! Men vad det som skrev det förut så såg jag att... Jag sa, hur fan vet man hur mycket plats man är i? Men man ser det på golvet, det är på plats. Ja, men jag tror... Ja, det kan nog säkert komma 1 och 5 om inte mer, Robert. Det har tagits upp lite i lokalpress och sådär också, så det... Det kan bli bra. Ja, men det kan... Går det bra här nu för... Retromania, så absolut, det kan bli något stort. Och det man ska ha översikt och tänka på är att Retromania är just nu, det är ju en retromarknad och inte så mycket mer. Men det jag tycker det är gott och väl. Marknaden tycker jag är lite hjärtat ändå på de här grejerna. Ja, vi ska stå och sälja på Retromania, både jag, Ecken och Hiro. Rimfrosten, tjena tjena, välkommen in, kul att du är med. Frågan är, hinner vi ens börja på plats 4 här eller? Lite kan vi väl kika in va? Vi har ju ändå ett nytt svärd nu. Vanshot då är de här fina. Titta. Ah, det där är olustigt alltså. Ah. Åh, bröd, tack. Tack, äntligen lite bra drops. Det där glaset ser lite annorlunda ut, eller hur? Nu, det här är sköna fiender. Där ja. Men det fanns ingenting här alltså. Det är lite skum den där stenen alltså. Va? Vad händer nu? Var ska vi? Intressant. Vi testar om vi kan... Aha, kolla! Nej men kolla! Håller man, slår man med B och håller in knappen så kan man flytta gubben så. Det är ganska bra om man inte... För annars måste man hålla på så här för att ändra. Coolt. Vilken grej. Men... Jag fick en nyckel, men vad sjutton... Vad ska jag göra? Vad ska jag göra här då? Vad ska vi göra, kamrater? Ja, precis. Det är, ja, gud ja, det är ju såklart att man träffas, Robert, helt rätt, är ju bland det bästa av allt. Att bara träffa alla härliga människor, att de samlas på ett, samma ställe under en dag. Kul att se vad man köper och säljer. Ja, det är bara, det är helt otroligt och kul att bara träffas och umgås. Hörrni, varför... Vad är jag missar? Jag har ju typ inga items. Det är om man kan använda repet, eller? Men det känns ju långsökt att använda det i ett palats. Det här var ju skitskumt. Och vi har inte kunnat flytta på någon sten tidigare i spelet. Det är som att dör i Zelda. Men... Vad är det jag missar? Eller måste vi ha någon magi eller någonting som vi inte har?
Det här var jätteskumt ju. Det är ingen som vet vad jag ska göra. Vad ska man göra? Vad ska man göra? Se om Google kan hjälpa oss. Golden. Golden. Axe Warrior. Vad ska vi göra? Ingen som vet här eller? Vilket fuskande. Ja, men det här spelet kommer att ta typ 17 000 stream om vi inte är lite effektiva. Ska se vad jag kan se här. Okej. Jag tror jag måste ha en magi som vi inte har. Någonting ska man göra. På den där stenen. Okej. De verkar ha en magi där som inte vi har. Ja, men det verkar som det laggar till sig där en sekund. Men nu verkar det flytta igen. Men klockan är ändå halv, hörrni. Men jag får kolla upp lite det här i lugn och ro till nästa stream. Man kan inte vara så svår. Precis, man får leta efter magin där. Men nu är vi i alla fall i plats 4. Vi behöver bara hitta... Ja, det är ett riktigt bra spel här ändå. Nu har vi ändå dedikerat oss och kommit så här långt, så jag fortsätter gärna. Och där var det sparat. Tack så jättemycket för ikväll, hörni. Tack för donationerna vid Videogames Sweden och Snusk Orvar. Var en favorit från barndomen har kvar med ett ex av detta spel. Vad kul ett Frosten Retro. Jag har aldrig träffat någon som spelar här som liten, tänkte jag säga. Ja, men jag kollar upp till nästa gång, så kör vi Palats 4. Tack för ikväll, Gabriel. Ja, men det var kul att du var med i 2 gånger i alla fall, Kondra. Dök in. Det var nog enda som lyckades med det. Ha en supertrevlig vecka allihopa. Som sagt, det är bara 2 veckor kvar till Retromania. Hoppas många av er kan komma. Jag, Hiro och Ecken kommer där och stå och sälja och ha trevligt tillsammans med er. Det ska bli galet kul. Och antagligen kommer vi köpa för mycket också. Ja, vi som hade en Master System precis. Jag hade faktiskt också en så lite. Tack så mycket att ni kollar och är med och har förgyllat den här måndagen. Tack så jättemycket allihopa. Ha en bra vecka, så ses vi nästa måndag. Peace out. Aj aj.